att jag började på training camp. Jag kommer ihåg ett pass på grusplanen där utanför. Kommer jag ihåg, vi körde svingar. Men jag var fast från början. Men jag hade kört, jag har spelat fotboll när jag var yngre och sen har jag hållit på med liksom konditions. När jag slutade med det så började jag köra spinning framförallt och var spinninginstruktör och liksom alltid haft lättare för konditionsidrotter. Men sen så började jag känna att jag borde styrketräna, men det var så tråkigt. Jag körde på ett annat ställe typ här i Norrtälje då. Provade lite gym men jag kom liksom inte vidare och sen så började jag se CrossFit och det såg ut som att det var liksom en bra mix av konditionsträning och styrketräning. Jag kände liksom att jag hade inga direkta problem, men jag kände att jag behöver styrketräning. Om inte nu så ju äldre jag blir liksom. Och då såg det ut att vara en bra form där man kunde blanda liksom det på ett roligt och varierat sätt framförallt. Jag hade egentligen inga direkta problem mer än att hitta ett sätt att träna styrka på. Som jag tyckte var kul, för jag gillar också att det är lite, liksom lite fart och att det är lite flås och sådär. Och det var det ju, framförallt när man körde de här passen, så var det ofta så. Jag tror ju att liksom ska man hålla och kunna göra saker, om man får leva länge, så vill jag kunna liksom använda min kropp och göra saker och känna att liksom jag har kroppen med mig. Och jag tycker man ser många liksom äldre som är väldigt smala och ser väldigt sköra ut. Och då tänker jag liksom att ja, men det, jag behöver muskler, ju äldre jag blir desto viktigare är det. Så det var väl någonstans det här att så här, man bör borsta tänderna, man bör träna styrketräning för att hålla. Jag tycker nog faktiskt att det är kvaliteten i träningen och alltså närheten till coacher och möjligheten att få hjälp liksom i passen. Och att man får lära sig otroligt många moment och att det också går att anpassa så bra till oavsett vilken nivå man är på. Så det tycker jag var. Och sen också stämningen, i och med att det är mindre så blir det lite liksom mer familjärt helt enkelt. Ja. Men det känns ju som att man alltid när man kommer in här så man känner igen i princip alla. Kommer det någon ny så känner man igen snabbt den också. Och man morsar på alla, man småpratar lite med alla. Och så. Så att det är den känslan. Ja, jag har ju absolut blivit starkare. Det har jag absolut. Och sen så har jag mindre ont i ryggen. Inte alltid, men för det mesta. Håller den sig i schack och när jag får ont så vet jag vad jag ska göra. Och sen så har jag också fått resultatet att jag har lärt mig massa saker som jag tänkte att det där kommer jag aldrig kunna göra. Och det tycker jag är häftigt, speciellt när man börjar bli lite äldre, som jag nu börjar bli. Att liksom fortfarande kunna lära sig saker som jag inte kunde när jag var yngre. I träningen till exempel. Som att göra pull-ups, göra handstand push-ups, liksom lyfta skivstänger med de vikterna som vi ändå gör här, även om jag inte är superstark så kan man ändå göra det. Men framförallt kanske de gymnastiska övningarna. Jag skulle nog kanske säga ja, men att jag orkar. Liksom känner ofta en högre energi på dagarna och sådär. Jag är sällan trött. Man blir glad att träna så att man håller liksom humöret uppe och det ger mig liksom avkoppling på ett sätt från jobb och sånt till exempel. Från andra saker i livet. Så det känns som att det är en naturlig del av min vardag och som behöver finnas där för att det ska som helheten ska funka. Testa för att och liksom ge lite tid för att man hittar ju saker som, och det där, den där övningen gillar jag, det där skulle jag vilja bli bättre i och så vidare. I början kanske man känner att det ser svårt ut och sådär, men prova och utvärdera när du har provat en stund liksom.